Då är vi framme på lektion 8 på sidan 29 och det är nioslagsvirvel som är aktuell. Grundslagen för en nioslagsvirvel är 4 sextondelar och en fjärdedel. Tava teve ta. Sen med öppen virvel så blir då nioslagsvirveln. Och med press så blir det istället. Så där har vi alltså nioslagsvirveln. Grundslagen, öppen virvel och pressvirveln.